Min roll är som ambulanssjuksköterska här i Uppsala. Och jag började här på ambulansen i Uppsala 2006. Jobbet är som ambulanssjuksköterska är att komma ut till patienter som kanske blivit akut sjuka. Det kan vara trauma, alltså trafikolyckor av något slag. Eller kan det bara vara att transportera patienter mellan olika sjukhus. Det som är utmanande är ju att vi träffar patienterna i deras hemmiljö oftast. Eller en helt annan miljö. Och det gör att vi får anpassa oss lite efter situationen. Det viktigaste är väl egentligen att kunna identifiera eventuella livshot. Men även att kunna vara medmänniska och bara finnas där till människor som kanske inte mår så bra för stunden. Stämningen är bra. Vi blir ju som en liten familj. Det är ju 5 grupper plus en daggrupp som jobbar här. Och vi är ju väldigt tajta i de här grupperna. Det blir så när vi kanske upplever saker som kanske är lite otäcka emellanåt. Så blir vi extra tajta. Som person för att jobba på ambulansen så behöver man vara öppen och kunna möta människor och tycka om att träffa människor. Men man bör även vara stresstålig för att klara av och jobba lugnt och sansat under situationer som kanske inte är så normala. Jag utvecklas varje dag på ambulansen, både som person men även rent kunskapsmässigt. Vi har varje år utbildningsdagar här på ambulansen där vi har en teoretisk dag då vi pratar om nya rön som kommer. Men även en praktisk dag då vi övar på olika situationer som vi kan komma på. Och det gör att man hela tiden växer som ambulanssjuksköterska och man håller sig på tårna rent kunskapsmässigt. Det absolut bästa med att jobba på ambulansen, det är kamratskapen. Att vi är så tajta ihop, att vi gör saker tillsammans på jobbet men även utanför jobbet. Det är det roligaste på ambulansen.